Då har vi Martina och Karin som arbetar på samma arbetsplats och åker bil till jobbet. Martina har 3 mil kortare resväg än Karin och kör på en arbetsvecka som är 5 dagar lika långt som Karin kör på 3 dagar. Hur långt har Martina till jobbet? Okej, då ska vi se. Hur ska vi lösa en sån här uppgift då? Ja, då tittar vi. Vi har Martina har 3 mil kortare resväg än Karin. Så vi kan titta på hur långa resvägar de har. Så jag säger så här. Antag att Martinas resväg. Kan jag stava henne med stort M. Martinas resväg är x mil. Då är Karins resväg, den är då 3 mil längre, så den är x plus 3 mil. Så där. Och då var det ju så att Martina kör på en arbetsvecka lika långt som Karin kör på 3 dagar. Så alltså 5 gånger multiplicerat med Martinas resväg, x, är lika med 3 gånger Karins resväg som är x plus 3. Sådär. Okej. Så då tar vi och tittar på vad blir det här då? Vi tar och multiplicerar in 3 och tar bort lite parenteser. 5x är lika med 3x plus 9. Subtraherar med 3 stycken x på båda sidor får vi att 2x är lika med 9. Dividerar med 2 på båda sidor. X är lika med 4,5. Så Martinas resväg är 4,5 mil. Så svar. Martinas resväg är 4,5 mil.